Hallå på er och välkomna till Fallout 4. Bara sitta och titta lite. Ska vi det? Eller ska vi trycka? Ja, vi trycker. Kai, Fallout 4 alltså. Det har man längtat efter lite. Det är Fallout 3 kommer vi inte så jävla långt med. Men vad kan vi göra här för något? Kai. Ja, just det. Ska jag ta och stoppa lite här och se om jag kan... Fast det kanske inte är så bra att använda den nu, eller? Jag måste bara ta hem och... testa den i alla fall. Här att ungefär 20 minuter försvunnit. Det är väl inte importeras och sånt här skit. Så karaktär, när vi gör gubben och sånt här, det har försvunnit. Men vi fortsätter härifrån så blir det säkert sketabra. Okej, nu blev det antagligen inte savat innan. Men vi har gjort det mesta. Jag vet inte om man får... Vi sätter på den i alla fall så blir den lite glad. Okej, jag tror inte det fick... Okej, det har fixat sig. Grognak the Barbarian in the Jungle of the Bat Babies. My favorite. More of the same. Kan vi dricka lite? It's a little early to be drinking. Okej, det är tydligen för tidigt. Ska vi röka lite? Oh. Stilig TV. Undrar när man kan köpa en sån. Kommer säkert såna skal eller någonting man kan köpa till sin platt-TV. Och så börjar den. Gör det, men bränn den inte. But Codsworth's really good with Sean. Hey, hon. Så var det robot. It's almost Halloween. Oh, need to finish making Sean's costume. Nuka-Cola, ice cold. Looks like the milk got delivered. Saddle up Salisbury steak, graded A+. Jag antar att vi inte kan plocka någonting än. Never gonna find that dog. Man kan inte sprinta för en bil. Vi får inte gå ut. Can you get that? It's probably the salesman. He comes for you every day. Good morning. Vault-Tec calling. Jag vill fråga. Ska jag säga god morgon? Ja, pilarna. Good morning. Isn't it? Just look at that sky out there. Sense of glory. You can't begin to know how happy I am to finally speak with you. I've been trying for days. It's a matter of utmost urgency, I assure you. Urgency? What's so important? Mm-hmm. Why, nothing less than your entire future. If you haven't noticed, sir, this country has gone to heck in a handbasket. If you'll excuse my language, the big kaboom is... It's inevitable, I'm afraid. And coming sooner than you may think, if you catch my meaning. Now, I know you're a busy fellow, so I won't take up much of your time. Time being a precious commodity. I'm here today to tell you that because of your family service to our country, you have been pre-selected for entrance into the local vault. Vault 111. But there's room for my entire family, right? Of course, of course. Maybe, a robot, naturally. In fact, you're already cleared for entrance. It's just a matter of verifying some information. Don't want there to be any holdups in the unforeseen event of total atomic annihilation. Won't take but a moment. Undrar vad som händer om man säger nej. Ska vi testa det någon annan gång? Ska vi höra mer eller ska vi säga ja? Tell me more about this vault.
Oh, it has all the amenities of the modern home, I assure you. Not to mention total protection from nuclear radiation and hostile mutants. Mm. A better future underground. It's not only our mission, it's our passion. Vet du vad som händer, så det är klart vi säger ja. Ja. Sure, let's do it. Splendid! Splendid. Now, let's see. Ska vi ställa in sånt här nu? 21 poäng. Jag tror de har ändrat om lite. Okej, vi går uppifrån. Vi har 21. Okej, gärna bära mycket. Vi ökar det till 5 så länge. Okej, vi ökar den till 5 också. Den ökar vi till 5 så länge. Ökar den till 4. Ska vi dra ner någon lite? Jag vill ha lite på intelligence också. För det måste ju vara mer än bara XP:n som gäller där, eller hur? Ska vi köra på det eller? Jag vet inte fan om jag har gjort rätt här nu. Det finns nog någon guide på detta. Ska jag skriva in ett namn också? Vad ska vi heta då? Så kanske. Ska vi köra på det eller? Ja, vi kör på det så länge. Wonderful. That's everything. Just gonna walk this over to the vault. Congratulations on being prepared for the future. Thanks again. Hello. Hey. Hey. It's peace of mind. That's worth a little paperwork, right? For you and Sean, no price is too high. Absolut. Good answer. I have my moments. Ska vi gå och kolla? Ja. Sean has been changed, but he absolutely refuses to calm down. Jag ser inte min spegelbild. I think he needs some of that paternal affection you seem to be so good at. You heard Codsworth. Jag är på väg. Hallå du. Kan vi göra så här? How are the two most important men in my life doing? Spin the mobile a bit. He loves that. Jag har redan gjort det. En gång räcker. Hallå. Så. Hey, how's my little guy? Much better now, huh? Listen, after breakfast, I was thinking we could head to the park for a bit. Weather should hold up. Yeah, sounds like fun. Sir, Mom, you should come and see this. Codsworth? What's wrong? Uh-oh. Followed by flashes, lightning flashes, sounds of explosions. We're trying to get confirmation. What? We seem to have lost contact with our affiliate stations. We do have coming in. That's confirmed reports. I repeat, confirmed reports of nuclear detonations in New York and Pennsylvania. My God. Oh my god. We need to get to the vault. Okay. Now. I've got Salute. Let's go.
Oh, fan, vad bråttom du har väntat på mig. Kommer du? Spräng då! Oh, wow, wow, wow. Det var inte världens labbaste. Kan vi prata med henne nu? I'm right here. Go, okay, go. Okay. Ja. Kan vi inte jäkta henne lite mer? Okej. Ja, jag vet. Ja, jag vet. Ja, jag gör det. Ja, jag vet. Han säger olika saker om man är framför eller bakom henne. We need to get in. We're on the list. Infant, adult male, adult female. Var hon? Okay, go ahead. Thank you. Good luck, ma'am. Där var hon. You two follow me. Come on. What's gonna happen to all those people outside we're the gate? Men kom nu då. Now keep moving. Du är långsam. Time. Just a little farther. Det låter som... We're almost there. Det är olika... Beroende på om man är framför eller bakom henne, eller? Eller var det bara tillfällighet? Kanske bara var tillfällighet. Almost there. We're gonna be okay. I love you. Both of you. We love you too. Boom! Asså, nej, jag trodde han höll upp tummen så. Hold on! Gjorde han inte. Ner med oss då. Oh god, oh god, oh god! Nu får vi se hur det ser ut här. We did it. We made it. We're okay. Everything everyone, okay? Everyone, please step off the elevator and proceed up the stairs in an orderly fashion. No need to worry, folks. It's gonna be okay, right? We'll get everyone situated in your new home. Vault 111. A better future underground. So we just... Yes, up the stairs. I can't believe it. If we left a minute later... No, we'd no. All be. Don't get caught up thinking about that. You're safe now. Hey. Everyone, just hey. Head up these up the stairs and through the door there. Hey. Head okay, yeah. Just come up the stairs. Det kommer vara trevligt och hälsa skit. Kom nu. Vault Tech is here for you. All new residents, please proceed in an orderly fashion. Step over to the table. Female infant. Female. Okay, welcome. Can we go tillbaka igen? Pick up a suit right over there. Here you male. Are. Head down the hall there. Male. Levels are good. Right over there, please. Good. Ah, hej. Vill inte fortsätta säga. Take a suit. Hej. Okej, det kan vi komma. Kom. Take a vault suit, then head down the hall. Female. Kolla. Female and infant. En gång till. One vault suit. Kolla. Now just head down the hall. Looks good. Female and infant. Ursäkta. Jag måste bara testa. Nej, okej, nu blev vi nu var det inte kul mer tydligen. Each of you take one of these. Your brand new vault suit. Thanks. What now? Just follow the doctor here. He'll show you where to go. All right, you three. Follow. Kan inte du ta en kärring? Eller damen. This is a you oh, right? You're gonna love it here. This is one of our most advanced facilities. Not that the others aren't great, mind you. It's gone. Our home. Everything sir? We had. Excuse me. Hey there. Lost everything. Oh god. What if they didn't make it? Hey, oh, we'll be going over all that in orientation. Just a few medical items we have to get through first. It's a good fit. Just checking everyone off the list as they come in. Okay. Prepared for the future. What it? What? Such a lovely. Jag vill inte sätta mig hos hon. I hope you'll see this as your new home. Vad är det för något? Just step in here and put your vault suit on. Sean's acting up. Nej, hej, konstigt då. Vad är detta här nu? Jag gillar inte detta. The pod will decontaminate and depressurize you before we head deeper in the vault. Just relax.
tänk om barnet smäller då. Eller det kanske inte gör om den. Resident secure. Occupant vitals normal. Procedure complete. Aha. Det var inte så farligt. Jaha. Nej! Den jäveln! Så de gjorde alltså. Och nu är allting förstört när vi vaknar upp, eller vadå? Är de kvar? Det är tomt! Eller? Nej, det är inte tomt. Kan vi... Vad fan ska de med henne för? Kom igen, öppna! Slå han när jag trycker, eller slå han ändå? Vem är det de är ute efter där nu? Hon eller barnet? Släpp ut mig då! Hallå, ser hon inte mig? Nej! Uh-oh! Skjut! Nej, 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 nej! Nej! Uh-oh! Men banka sönder skiten! Vad fan sa han? Att han snart ska dö, eller vad sa han? Ja, det sa han. Frös hon ner mig igen här nu? Okej, när får vi veta hur lång tid det har gått då? Då var det fan på tiden. Jag tror att mikrofonen väldigt högt ser ut som. Eller så är det spelet som är väldigt lågt. Okej, kan vi... Come on! There has to be a release! Här kanske? Come on, come on, come on! Oh god! Kan du... I'll find who did this. And I'll get Sean back. I promise. Ja, detta än så länge då så går spelet ut på hämnd kanske. Ska vi säga hur kan vi inte komma in i våran vi har ju ingen pippa igen. Just det. Hittar vi den här inne, tror jag. Varför plockar jag dem? New. Okej. Okay. Nej, den var paj. God. Why would Vault do this? Can't be the only one left. Eller? Hello? Står det något intressant här då? Anyone? Har du något kul att säga här? Nej. Det är samma. Ut E kan man tycka. Fan. Jag vet inte, jag kommer inte ihåg, vad heter vi? Okej, okay, stålar mer eller mindre samma på alla, förutom... Jaha. Okej. Okay.
Är det alla här inne? Alla är döda. Men om vi fanns det någon sån terminal i detta rummet också kanske. Ingen terminal här inne. Jo, det är en terminal. Ska vi se vad det står om dessa här nu. Okej, där står det samma. Offline, bla bla bla. Okej. Nu ska vi se här. Är det jag där då kanske, som var där inne? Vi får se vad det står på henne. Ah, där är jag. Alla andra är väl... ja. Men där de tog ungen och sköt, undrar om... undrar om alla vaknar upp då. Why'd they do this? Ska vi kolla läget här först, kanske? Oh no! Just this. Oh, tack. Kan man ja, jag plockar allt så länge så har vi det i alla fall. Oh, tack. Kan man ta en stol? Den är tom. Pengar. Terminal. Står något kul här då. Aha. Okej. Ja, undrar vad som händer. Ja, då kan, undrar om hon lever om man säger nej eller alla dör. För om man hamnar man inte här så dör man inte. Vänta här nu, fanns det mer där förresten? Ja. Var fan var vi? Det är sista här då. Klockan egentligen. Klockan är bara 11. Okej.
Okej. Nu jävlar. Ska vi banka skit här nu? Eller? Finns det inga kistor eller lådor eller någonting öppnat? Kom hit! Boom! Giant roaches? What the hell? Vi ska dit så då kollar vi läget här inne först, va? Flaskor. Tomma flaskor. Transfer, va? Okej. En till terminal. Ja, han är en top 10 på folket alltså. Ja! Ah. Okej, vi kan hoppa. Nej, kan inte hoppa på stegen i luften. Ska vi ta den kanske? Kan vi skjuta eller något? Det var ju bra. Slösade inte alls på den. Oh! Okej, ska vi testa en gång till. Jag bara vet att man kan klättra ner från dem, va? Nej, det kan man inte. Ja, ah, okej. Okay, jag försökte klättra ner där. Ah, nej! Det var ju... Fan då. Okej, en gång till. Yay! Oh, nej! Nej! Okej, det får räcka för nu. Eller för denna gången. Okej. Jag trodde det var röst skit. Men nej! Kan vi dricka lite mer? Jag tror det var tomt här nu. Inget. Jag missade den. Hur missade jag den? Du! Han har legat här ett tag. What happened here? Where is everyone? Ja. Blev vi skadade här nu, tror jag. Kan man... Kan inte trycka på något, så vi låter nog den vara kanske då. För säkerhets skull. Hallå du. Passa dig. Vänta här nu. Kan man lägga saker i dem? Varför är det ett hjärta därför? Varför är det ett hjärta därför? Nu har den två sådana clipboards och en penna i sig alltså. Okej. Overseers office detta kanske eller? Nej, det är det inte. Ah, yes. Nice. Men kan man inte komma in i sitt Is this all that's left?
Jaha, det är favorite item. Okej. Vad är batongen då? Kan man inte komma in i sitt inventory om man inte har en Pip-Boy, tror jag. Och detta var redan läst. Väldigt ledsen att det blir så mycket läsande. Det tar väl också... mer eller mindre läst. Detta har vi också läst. De har samlat ihop allting som jag läst tidigare i denna terminalen, eller? Oj, fel knapp. Denna har vi inte läst. Jag gillade inte dem. Jag ville inte in där. Jag tror det var så gott som allt. Berätta. Nice. Coming back later for you. Jag ska se... No way I could pick this. Lock's really strong. Okej, får vi komma ihåg den. Försök komma ihåg den i alla fall. Penna tar vi också då, varför inte? Gotta find the terminal. Men. Men. Missar jag någonting här eller? Får vi... Men bort från mig! Wow, jävlar! Okej, bort! Bort! Du må vara liten, men du är jobbig. Det hör en grej. Var är ni någonstans? Eller var det något här borta som lät? Ett, två. Okej, okay, okej. Okay. Men.
Du mår inte bra. Jag tror inte någon är det alltså. Jag tror faktiskt inte det. Åh, en hammare. Hammare, tack. Kan vi ha den som ett vapen? Plocka en jävla massa skit. Har vi varit här borta? Ja, har vi varit. Jag är ganska säker på. Eller har varit här borta också. Jag måste kolla, väldigt ledsen. Jag är inte säker på att... Jo. Jo. Ska jag inte glömma att sticka tillbaka och hämta den där skiten sen? Du? Har du något kul? Nej. Oh god. Där var du. Yes. Jag kan inte bara torka av den lite först. Nej, gör inte det. Så! Okej, okej. Kan man... Måste man göra det med en sån? Jag kan parkera skiten... Eller? Hur satte man ut den som Q? Ah, okej. Okej, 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 okej. Jag vill ta batongen där då. Och så tar vi den där då. Oj. Vad är det E? Den var i klippen, den var... Ja, ingen fara. Ska vi klippa den? Kan vi... Vi får på hennes också, alltså. Kan jag sälja lite skit sen, kanske? Vad är lockpicking någonstans? Eller vad är detta? Det är bara stats, det är inte sånt skit. Döda 13, Kai. Karta. Ingen radiostation, hitta den. Perks, har man lockpicking och sån skit där sen eller? Antar det. Okej, nu har vi det färdigt här. Och vi fick knapp. Får man upp den med tab här nu? Ja. Okej, vi kanske måste trycka på något för att öppna. Till exempel här. Kult! Då tar man ner vapnet då. Hålla inne. Okay.
skulle klara att hoppa över, men tydligen inte. Så! Jävlar vad högt det blev. Eller är det bara jag? Tror vi kör på det, va? Hoppas jag inte har missat någon tidning eller någonting. Okej, okay, boom. Enjoy your return to the surface and thank you for choosing. Yay! Update.